ska vara telefonkö i så fall. Men du ser ju att du spelar i Sjöman. Vad gör du här? Ja, jag har ju stått där nere vid strömmen, men det kommer ju inga tjejer dit. Det kommer ju bara byggjobbare nu för tiden. Så jag bara om få förflyttning till Spötorget och nu är jag här. Tjejer? Men vad har du i handen? Telefon. Det enda nöjet jag har. Men nu får du väl egentligen säga vem du egentligen är, va? Ja, egentligen är jag ju Stefan Karlsson. Jag var landshövding här i Kalmar. Men av någon anledning vill... Tjena, bruden. Av någon anledning ville de inte ha mig kvar, så jag sökte hit som spejande sjöman och jag fick jobbet. Hej! Jag vill ha en Bamse med bröd. Det vill du? Ja, det kan du få. Vill du ha lite snoppesenap på kanske? Vad sa du? Bamse med snoppesenap, jo jag tackar! Men alltså, vem är det där? Jag tror ju att det kåta kurre. Vill du ha ett nummer? Ja, man vet ju aldrig. Ja, kanske det, kanske. Ja. Bara jag får den där jävla korven att gå så ja, kanske det kan. Ja, kanske, kanske. Den korven viktigare än min korv. Ja. Kan det vara? Ja, vad den där så du skulle ha. Ja. Det är nog i kö just nu. Tack för att du väntar, du. Jag heter Stefan och jag ringer tjejer för jag tycker sådana tjejer är grejer. Ja, samtal blir många och många blir långa. Betalas av staten och bara farten. Hur blir det med korven? Du står som nummer ett i kö nu. Vi hjälper dig så fort vi kan. Ja, men varför är det ingen som ringer här? Hörde du det? Nu får du väl vara lite tyst, va? Ja, självklart. Ja, men vad är det du inte begriper, du? Det är fortfarande folk i kön. Tack för att du väntar, du. Ja, men hallå här. Finns ju inte en människa i den här kön. Och korven, den är inte klar än, eller? Nej. Du står som i kö på nummer 534. Vi har en väntetid på cirka 50 minuter. Men vi kan spela lite musik medan vi väntar, du. Jag vill ha korven! Oh, titta! Det var Bamsen. Åh, tack. Vad snällt. Hej på det. Hej då. Hej då. Hörru du, jag måste nog gå ner och se här. Jag kan inte stå kvar här. Nej. Nej, jag skiter i det. Jag ska söka ett jobb i riksdagen istället. Men jag ser att Inge Wiman är på ingående här. Hörru du, jag har gränser jag också. Fy fan. Ser ni trodde jag ju inte.